Det har inte hänt på över 600 år, men om bara några timmar så är det dags för Sverige att få ett nytt helgon. 1391 så helgon förklarades heliga Birgitta, och nu är det Elisabeth Hesselblad från Herrljungas tur. Och har ni egentligen tänkt på hur mycket som har förändrats i folkhavet vid Vatikanen på bara några år? När påve Benedikt den 16 kröntes 2005, då såg det ut så här på Petersplatsen. Inte många telefoner där, men bara 8 år senare, 2013, när påve Franciscus kröntes, då såg det ut så här. Och jag gissar faktiskt att det är precis just så här det kommer se ut även idag, när alltså Sverige får ett nytt helgon. Och med oss nu, direkt från Vatikanen, har vi vår reporter Elisabeth Fréraud. God morgon Elisabeth, det har redan börjat strömma till folk till Petersplatsen. Hur stor är egentligen den här dagen? Ja, det är ju ett par timmar kvar, men det börjar redan komma in ganska mycket folk här. Och det här är ju en stor sak. Att bli helgon är ju det största i den katolska kyrkan. Det väntas ganska mycket svenska pilgrimer idag, men framförallt väldigt många polacker. För det är också ett polskt helgon som ska utses idag. Och Polen är ju ett katolskt land, så att det kommer vara mycket, mycket folk från Polen. Och sen är det ju också alla de italienska och andra människor som kommit hit till Rom för att vara med i mässan idag. Vad krävs för att bli ett helgon? Ja, det är ju en lång process som för Elisabeths del har det ju pågått ända sedan hennes död 1957. Det krävs för det första att folk börjar tala om henne som ett helgon, och sen gör man en noggrann utredning. Grundkravet är att man har utfört någon slags mirakel, alltså att människor som har bett till den här personen har mirakulöst blivit friska. Men det räcker inte bara, utan det måste ju också vara så att helgonet så att säga får... Att folk börjar tala om att hon blir en person i sin egen kraft. Och Elisabeth har ju fått flera utmärkelser för sina insatser för judar under andra världskriget. Och hon har också bjudit nytt liv i Birgittaorden i Sverige. Så att hon har ju så att säga en lyskraft som har gjort att man tycker att hon bör få den här äran. Hur kommer ceremonin gå till idag? Berätta Elisabeth. Ja, den följer ju ett strikt manus kan man säga. Själva helgonceremonin är ganska kort, den sker i början av mässan, och då kommer en kardinal som är ansvarig för helgonfrågor att framställa till påven att de här två ska helgonförklaras, och vilket sen då godkänns av påven som är den officiella bekräftelsen på att de är helgon. Och sen följer en mässa helt enkelt där påven predikar och så. Det finns svenska körer på plats. De svenska katolikerna här, de har blågula scarfs med sig för att synas bland alla polacker. Och det kommer vara en ganska lättsam och glad mässa, tror man här. Och det ser varmt ut också. Kommer ni vara på plats under hela dagen? Hur lång tid tar en sån här ceremoni? Ja, det tar ungefär en timme, och det är ju varmt med svenska mått mätt här på Petersplatsen. Men folk är tålmodiga. Jag såg någon som verkar ha sovit här framme längst fram vid barriären för att kunna vara med om det här. Tack så mycket för den rapporten Elisabeth. Man kan följa den här ceremonin också, ska vi säga, på TV4-nyheterna live med start klockan 10. Tack snälla för den direktrapporten.